Ja, Simon Bertilsson, seriesegern säker efter bortaseger mot Tingsryd. Hur är känslan kring det? Det är klart, känns bra. Det var vårt mål när vi gick in i säsongen, så det är skönt att vi har klarat ett mål. Hur skulle du summera den matchen lite kort? Nej, men det är en svår match, Tingsryd borta, och vi hade några unga killar som var med och gjorde det riktigt bra, så är en stabil vinst. Ni är inne i en väldigt fin period med 7 raka segrar. Vad säger du om prestationerna under den senaste perioden? Jag tycker vi spelar stabilt, så även om vi ligger under någon match så fortsätter vi köra bara och tro på det vi gör. Vi har AIK borta när vi ligger under med 2-0 och vi känner ändå att vi kommer att vinna det här. Och seriesegern säkrar som sagt med 3 omgångar kvar. En tabell ljuger sällan aldrig. Vad är det som ligger bakom att vi tar hem grundserien till slut? Jag tycker vi har varit stabila och vi har vunnit många matcher när vi kanske inte har varit som bäst. Och det är väl det ett lag som vinner serien är starka på, och vinna när man har kanske en lite dålig dag. Som du sa, det var ju ett mål att vinna serien och det har varit höga krav och förväntningar utifrån. Hur tycker du att ni i gruppen har hanterat det? Nej, bra. Vi har några högre krav på oss själva där nere än vad många andra har, så nej, det känns skönt. Och din egen säsong då? Du leder ju plus minus statistiken i Hockeyallsvenskan och var väldigt stabil. Vad säger du om din egen säsong? Jag tycker den har varit helt okej. Jag siktar väl på att trappa upp ju längre säsongen går här. Och det är 3 matcher kvar. Vad lägger man fokus på nu då när serien är avgjord? Det finns mycket detaljer som vill bli bättre på. Boxplay, powerplay, sådana saker. Så. Sen är det väl kul också att lite juniorer får chansen nu också. 3 återstående matcherna. Och nästa match mot Kalmar är ju match nummer 600 för dig i Brynäs IF. Vad säger du om den siffran och den milstolpen? Ja, det är ju ett gäng, så ja, det känns kul, det gör det. Det kändes som det var nyss, det var 500, så det går fort. Jag tycker det är rätt sällsynt i idrotter idag överlag att det är att man stannar i en klubb så pass länge. Det är ofta man far och flänger. Vad är det som har gjort att du har stannat kvar i Brynäs så pass länge som du har gjort? Det är väl att jag trivs jättebra i både stan och i klubben, och ja, det har blivit mitt nya hemma här, så det är väl där. Jag trivs otroligt bra i klubben och har det jäkligt bra här, så det är därför. Och det har hänt väldigt mycket under dina år här. Hur kan du beskriva lite hur åren har varit? Ja, det har varit mycket upp och mycket ner, och man har fått mycket erfarenheter på vägen. Och vad betyder Brynäs IF för dig? Det betyder jättemycket såklart. Som jag sa innan, vi har klarat ett mål nu och vi har det stora kvar, så vi siktar på att vara bäst nu i vår. Om vi backar bandet då, så kom du till klubben och hockeygymnasiet 2007 från moderklubben på Forskarskoga. Varför föll valet på Brynäs just då? Vad var det som lockade med att komma hit till Gävle och Brynäs? Det var väl att det var en stor klubb och de tog hand om mig på ett bra sätt när jag var uppe och hälsade på här. Så. Sen, ja, det var ju faktiskt Gälla som tog hit mig från början. Så det är lite kul att han är tränare nu också. Och första säsongen tillbringade du J18 och J20 innan du fick spela mer och mer i A-laget. Hur var det att komma upp i A-laget då, och var det någon spelare som såg upp lite extra till då? Ja, det var ju några rävar där uppe då. Det var ju Ovo dem, så det är klart man hade stor respekt för dem när man kom upp. Det var ju sjukt häftigt att vara med då. Och debuten, minns du den? Jag tror det var Linköping borta. Blev det seger då eller? Det kommer jag inte ihåg. Första målet då? Nej, ingen aning. Jag har inte heller sökt upp det faktiskt. Och är det något ögonblick som sticker ut? Jag misstänker att det kan vara SM-guldet 2012. Ja, självklart är det. Det är absolut bästa minnet i min hockeykarriär. Och hur var den säsongen? Att vara med om allt det och bidra till det guldet? Nej, vi var inte favoriter på något sätt när vi gick in i säsongen, utan vi hade ett ganska ungt lag med lite äldre spelare också. Man kan säga att vi fick ihop gruppen på ett sjukt bra sätt där, och då kan det hända mycket roligt. Ni stack ut hakan lite tidigt där och sa att ni skulle gå för guld. Kan du liksom ta sig igenom säsongen där från början till slut och under hela slutspelet, hela den resan som var? Ja, vi bestämde oss på sommaren där att vi skulle gå ut och säga att vi skulle vinna. Sen tycker jag att det var många spelare som bara blev bättre och bättre. Silverberg och Järnkrok, de bar ju laget liksom. Så det var många spelare som fick sina genombrott, och samtidigt som vi hade de äldre som,
som var där med rutinen och erfarenheten. Och det är lite den här säsongen att vi har ett tydligt mål att gå upp till SHL igen. Hur är det att spela när man har sånt här pass tydligt mål utåt liksom? Nej, men man spelar väl för att vinna varje säsong, men nu kanske det är lite speciellt när vi är sådana favoriter som vi är. Och jag tycker vi har ett liknande lag som vi hade då, med mycket yngre och lite äldre nu. Och vi har en riktigt bra grupp som kör på varje dag, så förhoppningsvis så kommer det bli något bra av det här. Du var ju bland de första som skrev på nytt kontrakt i våras där, när vi efter degraderingen. Var det ett självklart val för dig att stanna kvar i byn? Det var självklart. Och du är en favorit hos många byggnäsare där ute. Vad har fansen betytt för dig under alla år? Jättemycket såklart. Vi har ju helt sjukt support på både borta och hemmaplan. Så sen är det kul att de uppskattar en som kanske inte gör massa poäng och sånt heller, utan liksom kriga på och stå för det defensiva också. Och det har varit en sån här extra bra i år. Vad säger du om fansen under den här säsongen? Sjukt bra uppslutning. Alltså och det kommer bara bli bättre och bättre, det tror jag. Och avslutningsvis så ligger du sjua nu i den ligan med mest spelade matcher i föreningens historia. Är siktet inställt på att klättra lite i den tabellen nu? Ja, men det är det väl. Jag har ju några år kvar på kontrakt där, så förhoppningsvis så får vi sitta här igen. Tack så mycket och grattis till 600 matcher, Simon. Tack så mycket.